Välkomna till ert julbord. Här ska vi servera till middag. Julbord, det är vegetarisk morotspasta. Välkomna till bords. Titta, välkomna. Knaprig äppelbladssallad. Men ni får gärna använda besticken. Varsågod, här, använd bestick. Min här dam, välkommen. Använd bestick. Ursäkta mig, men jag undrar bara om ni kan äta med era bestick vi har serverat till er. Hallå, ät med era bestick. Ursäkta mig min herre, men man brukar inte ha armbågarna på bordet. Och ät gärna med bestick. Bestick. Detta är ett bestick. Ett herrskap. Min herre. Man får inte sitta på bordet. Min herre. Andra gäster börjar klaga. Men nu får du snart vara nog. Vi måste kalla på vakterna snart. Hur mycket så? Ner från bordet kommer ni få er dessert. Servera den ändå till de här stöken. Titta. Er fru måste också. Ja, er frugan också har banan. Sätt inte i halsen. Måste ni smaska? Ja, vilket bordsskick. Jag har aldrig sett på maken. Nej. Nu är det dags för att öppna julklappen. Öppna julklapp. Vill du inte ha julklapp och kasta bort den?